Nej. Gud, det var så vackert. Så, ja, det var det. Kan du följa det där, Bosse? Kan jag följa det? Åh, gud vad mjuk ören. Det är som kaninören. Ja. Jag undrar om hon blir så ljus hela tiden. Ja. Tror du det här? Ja. Ja. Och hon blir så. Ja, jag tror... Mm. Varje. Mm.